the cute sounds you make while sipping your coffee. I know there's a world outside, but right now it's you and me. Just you and me, baby. Roll out of bed, I love when you're hazy. Rewatching Friends for the millionth time. Well, I know there's a world outside, but right now it's you and me. Just you and me, baby. Yeah, I did my time, the ups and downs, but now life's been treating me kindly. Because of you, my life's not blue anymore. 'Cause you are my baby. Framme vid Sandviks camping, och det är första gången vi är på södra Öland ever. Vi har varit här 1000 gånger minst. Nej, inte riktigt, men nästan. Det här är alltså Sandviks camping på södra Öland. Ni som följer våra husbilsresor, ni har sett i deras intro en överblick med drönare över en plats där husbilarna står extremt nära vattnet. Det är här framme. Men man får inte längre stå så nära vattnet. Jag kan inte öppna dörren. Do I care? Det är jättemysigt och gott med lite våfflor. Sen när man kommer fram, våfflor och naturligtvis hjortronsylt, fuskgrädde, men det blir jättebra. Går det bra? Någonting som vi tycker är väldigt bra med kabeln, det är deras styrpanel som de själva kallar Smart D. Den sitter ovanför dörren och den är smidig att sköta. Du kommer åt de flesta av funktionerna i bilen. Den startar med ett hemläge här. Och här kan du se temperatur ute. Du kan se temperatur inne, fram i bilen, bak i bilen. Du kan hantera all belysning på och av. Varje belysningsdel är dimbar. Man drar på en reglage så här. Mycket smidigt. Du kan justera jalusi till framrutan upp och ner här. Du kan köra sängen, taksängen upp och ner. Du har pannan som du startar här. Och du har vattenpumpen som du också startar där. Sen har vi ett läge temperatur. Då kan vi se temperatur inne i bilen, fram och bak. Man kan justera här om man vill ha varmare eller kallare. Du har dusch eller varmvattnet i bilen då. Du kan justera temperaturen på det. Sen har du effektläge här beroende på hur mycket effekt du har på ställplatsen du står. Och om pannan ska gå på el eller på gasol så sätter du, om du vill ha gasol så trycker du igång här. Pannan kan startas här som sagt och lite andra funktioner här. Går vi till infoläget här, då har vi information om vattentank och gråvattentank. Du kan även få information om gasol, hur mycket gasol du har i flaskan om du har en sån här mätare under gasolflaskan. Du har också funktioner för att starta tömning härifrån. Starta pump i duschen kan du också göra härifrån. Trycker jag på den här snöflingan här, då kommer vi till en meny där man kan hantera kylskåpet. Kylskåpet och frysen kan man sätta på från själva fronten på det, men du kan också köra det härifrån då. Man klickar igång det här. Nu står vårat öppet här så det... Nu hör jag att det börjar pipa, det är för att det startar upp nu. Och dörren står öppen här också. Men här ser man kan ha det på autoläge eller du kan ha på gasol eller på el då, om du vill ha. Vi kan köra mest på autoläget då, för då sköter det sig väldigt bra själv. Och går vi till den här lilla kabeln här så har du batteriernas laddning, bordel och bildel. Och du ser hur mycket solpanelen laddar om den gör det där. Och du ser hur mycket du har inkopplad el då. Och sen finns ett informationsläge här där du kan göra vissa inställningar. Ja, det är en mycket smidig panel, ganska lättöverskådlig och enkel att hantera.
making breakfast together. I know there's a world outside, but right now it's you and me. Nu är vi vid Degerbo hamn. Lite längre söderut. Det finns också någon typ av industri här. Brukshotellet i Degerhamn, det ser ut som att det ändå används. Sen om det används till ett hotell är frågan. Okej, jag har sagt fel. Degerhamn. Det heter inte Degerbo. Det heter Degerhamn. Och sen är det en cementfabrik tydligen. Okej. Eller vad? Det är det säkert fortfarande. En cementfabrik. Gunilla pratade om att man kunde höra näktergalen här. Ja, precis. Funderar på om det där är näktergalen som vi hör. Det låter ju inte riktigt som koltrasten. Hör du? Ja, jag kan inte fråga tyvärr. Här är vi nu. Man kan köra upp till 136an. Och så ta till, skulle kunna köra upp till det här kalkbrottet om vi vill kolla. Ja. Och en vandringsled, jag antar man kan cykla på den kanske. Man får gå upp dit. Det är ungefär kanske vad vi orkar med. Cause you are my baby. Efter en ganska lång cykelfärd så har vi kommit tillbaka till husbilen och nu har vi börjat laga lite mat. Och vad passar inte bättre än lite sill och potatis. Det ska bli verkligen gott. Då säger vi hej då till Sandviks camping på Öland. Och sen så tänkte vi att nu åker vi en liten bit. Dels så ska vi åka och handla för det är ju... Det finns inga butiker här runt Sandviks camping. Det är väl närmast kanske... Ja, nu har jag glömt vad det heter. Mitt minne är verkligen katastrof. Vi ska i alla fall åka söderut för att komma till en butik. Och sen åker vi upp emot Eketorp tror jag det heter va? Det finns någon slags ruin där som vi ska eventuellt titta på. Eller skulle vi åka söderut? Jo, vi ska i alla fall åka och handla. Och sen åker vi dit. Så tar vi en natt till där. Sen åker vi uppåt Bödagården. Vi har aldrig någonsin stått på Bödasand och tänker nog aldrig göra det heller. Det är för stökigt där tycker vi. Gillar inte det. Utan vi ligger alltid på Bödagården, en camping nedanför Bödasand. Så vi har hela den här stranden precis som på Bödasand. Helt julställe. Dit åker vi med våra kompisar och stannar där i 1,5 vecka tror jag. Nu är du färdig på toa redan? Ja, det var fullt. Jag struntade. Okej. Ja, men då åker vi nu vidare.
kväll vet vi. Här ska vi svänga vänster. Okej. Parkering. Är det där eller? Vad står det där då? Vad står det på den? Parkering. Ja, parkering står det där. Det är nog där som är. Kan det vara det? No parking. Det måste ju vara här. För det står ju en husbil där. Ja, precis. Han håller på och klipper gräset på platsen. Liksom. Då har vi hamnat på en ställplats här vid Ottenby. Drottning Ödas ställplats. Ser ut så här. Jättefint. Helt... Oj, vad mörkt det var på himlen där borta. Vi står på en plats utan el. Kostar 180 kronor. Med el 280 kronor. Här blir jättebra. Vi ska bara stå en natt för sen ska vi vidare uppåt. Men här var helt perfekt faktiskt. Finns till och med en liten restaurang här. Där ser vi den. Så, nu är det soppa på gång. Vi får se om vi klarar att äta ute innan regnet börjar ösa ner. För det ser riktigt... Det ser ut som det. Verkligen. Gulaschsoppa. Koka för fullt. Stänger vi av. Det är så smidigt. Med gulaschsoppa. Jag har nästan bränt fast den här. Det var inte bra. Kokar upp på 0,10. Tack. Det blir jättegott. Gulaschsoppa med liten klickgrek. Vad gott. Var är vi någonstans? Ja, det har jag redan sagt. Vi är i Ottenby, vid Drottning Ödas ställ. Eketorp. Eketorp, okej, men Ottenby är vi alltså inte. Ottenby är längst ner. Ja. Drottning Ödas är det i alla fall. Ställplats. Och här finns en restaurang med tydligen enligt ställplatsvärden här så är det sjukt god mat här. Det är mat som han upplevde när han var liten. Och typ raggmunkar och sånt. Kan inte du Mode. förrätta mig jättesnabbt? 2 stycken eller 3. Jag ska gå bort och kolla det sen. Det värsta är att det kommer snart ösregna så vi kanske inte hinner kan ut. göra det innan. Det har tillkommit ett par husbilar sedan vi kom hit. Sen vi sov middag. Vilade upp oss lite efter den här tuffa resan från Sandviks camping. 12-15 har en lunchbuffé då, det är det alla kommer på då. Mm. God morgon, då var det dags för avfärd ifrån Drottning Ödas ställplats. Mitt minne är verkligen inte bra. Jag hoppas inte ni tycker att jag är konstig, men jag har ett försämrat minne för namn och sånt. Igår var ju en rätt så död, trist... Nej. Igår var en ganska så här, man ska kunna kalla det en mellandag när man bara sitter inne. Det regnade i stort sett hela dagen. Vi var ute på några promenader men jag tog aldrig med mig kameran då. Idag skiner solen. Och nu har vi packat ihop och ska åka upp emot vårat årliga semesterställe. Nämligen Bödagården. Du trycker in, vet du att du trycker in bordet när du trycker på den? Ja, för att det ligger för långt häråt. Ja. Så vi får flytta lite på det. Men bara för att det är så vackert väder nu så tänkte jag svepa runt den så får jag se hur det ser ut. Det har tillkommit några bilar under kvällen igår eller under dagen. Det är en otroligt vilsam plats.
Och vilken skillnad det blir när solen skiner. Passa på att prata medan vi inte kör. Vi tänkte ta inte den vanliga vägen upp till Bödagården. Och Bödagården är en liten camping som ligger nedanför Bödasand. Som jag sagt tidigare så åker vi aldrig till Bödasand. Det är alldeles för stojigt för oss. Bödagården är en lugn liten camping som vi älskar att vara på. Men vi kommer åka på den östra sidan på väg upp. Det finns ju en väg lite mer österut parallellt med den här vanliga vägen förbi Borgholm. Och man kommer ut strax man kommer ut strax, eller en bit ovanför Borgholm. En bit ovanför Borgholm kommer man ut. Så man passerar liksom de här värsta semesterköerna. Nu är det ganska tidigt på morgonen så jag tror inte att det kommer vara så farligt just nu. Men man vet aldrig. Hur går det? Ja, men jag tänkte ju säga att det går så lätt och fint att skicka över sådana här från... Ja, men det gör inte det längre. Ja, här står vi nu på Kyrketorps camping på Öland, norra Öland. Vi väntar på att få en plats på Bödagården så därför så har vi stått här i natt. Och vi kan inte rekommendera den här campingen. Det hände lite grejer igår. Och vi vill inte gå in på några detaljer, men det finns verkligen problem på den här campingen. Både arbetsmiljöproblem och hygieniska problem. Så att vi går inte in på detaljer vad som hänt, men vi kan inte rekommendera den här platsen. Men nu ska vi ställa oss vid Bödahamn tänkte vi. Och stå och parkera där, för nu ska vi ställa oss på kö igen. Eller vi står i kö till Bödagården, men vi behöver... åka dit för att liksom tala om att vi står fortfarande i kö och vi vill gärna ha en köparkering här. För det är så fullt på Bödagården. Det är alltid fullt på Bödagården. Och så när man åker till Bödagården får man räkna med det. Och det har vi gjort i många år så att vi vet det. Och det ska bli så skönt, för idag har vi en köplatsnummer i alla fall som vi tror är så pass låg så att vi kommer komma in. Och vi ger all cred till Bödagården för deras organisation, deras ledarskap, deras fantastiska sätt att sköta en camping. Vi älskar det. Det är ordning och reda, och de som till exempel bara de som styr upp det här med platser och när folk ska in och ut och köplatser, de är fantastiska, och det är liksom... Det är ordning och reda. De har verkligen koll på grejerna. Så vi är så glada att få komma dit. Där det är uppstyrt, om man säger så. Och snyggt och rent och god mat och allt toppen där. Så nu ska vi packa upp och så ska vi ställa oss i Bödahamn. Och så ska vi cykla bort till Bödagården för att vara på stranden där. Och sen ska vi då 12:30 gå och kolla på de lediga platserna på Bödagården. Och 1:00 är det upprop av de här platserna som finns. Och då får man säga ja eller nej. Man får passa en gång. Så får man ta den platsen. Och är det så att man har en för lång bil och de inte kan erbjuda plats den här dagen, då får man liksom stå över. Då behöver man inte förlora sin plats. Men man måste finnas på plats för att säga ja, vi är här. Så även om, som igår visste vi var på plats 41 och vi visste att vi kommer inte få någon plats. Vi kommer förmodligen inte få plats på
köområdet heller, utan vi kommer få bo någon annanstans. Men man måste ändå vara på plats och man måste säga att här är vi och vi vill fortfarande ha plats. Och de som inte är där, de åker ur den här listan. Så bra. Så bra. Så, nu kör vi upp stödbenen på denna camping, Kyrktorps camping, Böda Riviera. Vi kommer inte åka hit igen. Vi kommer inte stå här igen. Ever. Okej. Hej på er! Vi har ju nästan inte filmat någonting de här dagarna vi har varit på Öland. I alla fall inte nu när vi har kommit upp till Böda. Vi ligger på en camping som heter Bödagården och här är det alltid väldigt, väldigt fullt. Och här är ett ställe där vi känner väldigt mycket människor. Så vi har fullt upp, hinner inte riktigt filma så mycket. Vi har varit ner på stranden idag och träffat ytterligare några vi känner. Och har kommit upp för att faktiskt äta lite lätt lunch. Och vad äter man då när man är på Öland? Jo, man äter kroppkakor. Det är ju helt underbart gott. Jag trodde nog egentligen inte att jag skulle tycka kroppkakor var så gott. Men det är någonting äckelgott över det hela som är lite svårt att beskriva. Sen kan man undra, vad har man till egentligen? Man kan ha vitsås, man kan ha lingonsylt. Vi käkade ju kroppkakor när vi var i... Vi var på ett museum ju. På Marinmusmuseet i Karlskrona. Där käkade vi menyn och där fanns kroppkakor och kunde man äta fläsk till. Nu är det ju fläsk i och vi har ingen fläsk så nu blir det kroppkakor med lingonsylt enbart. Och så tar vi en macka till. Funkar nog säkert minst lika bra. Det är varmt, det är soligt på Öland. Vi har det hur gött som helst. Hoppas ni också har det bra. Vi har lite så här utflykter på gång. Eventuellt ska vi åka ner till Borgholm. Det beror på vädret. Då det regnar eller något tråkigt väder, då åker man till Borgholm och käkar glass på glasscaféet i stan där. Eller så åker man upp till Byxekrok och äter glass. Mycket glass. Men härligt är det att vara på Öland och här är ju vi en gång. Det håller på att ske en liten olycka. Här är ju vi varje sommar. Det är svårt att låta bli faktiskt.
Då lämnar vi Öland. Jag ska inte prata så mycket för det låter mycket från bilen. Men då lämnar vi 1,5 vecka på Öland, på Bödagården. Vi har haft strålande sol allra flesta dagarna. Lite molnigt, något regn någon gång. Men det har varit fantastiskt. Så nu har jag varit ute och åkt. Varit på semester i 4 veckor. Imorgon har jag varit ute i 4 veckor. Så nu ska det bli skönt att komma hem. Eller hur? Ja. Det blir härligt att komma hem också. Men det har varit fantastiskt. Ja, det får vi vara nöjda med. Vi tackar för oss. För den här filmen. Som ni har just tittat på. Tack för att ni har tittat så länge. Ha det så bra allihopa. Hej då. Hej då.